men helt. Jag står här med Johanna Svensson. Hur känns det här? Det är jävligt gött, måste jag säga. Du har kontakt med folk hemma lite via telefon? Ja, då jag vinkade på dem innan. De sa att de såg mig, de tyckte jag var skitsnygg. Ja, men det är väl jättekul att höra? Ja. Hur känns det inför kväll då? Vad ska vara roligast? Efter festen faktiskt. Eller vals, för jag kan inte det, men det ska vara kul att testa lite. Skorna då, det funkar inte att gå i eller? Nej, jag får ta på dem sen när vi ska in igen för att jag fick ont i dem. Men snart är jag på gång igen. Vem har du ska hälsa till hemma då, alltså nu när du verkligen har chansen? Hanna Andreasson och Amanda Friberg. Ha en jättetrevlig kväll. Ja, tack så mycket, detsamma.